som vanligt när jag ska ismeta denna vintern så är det snöstorm. Ja, man skulle kunna tro att vi har kommit till Mount Everest. Har vi första färdet för idag så springer vi och tar en stor, Mille! Kom igen Tobbe! Det är gädda som stiger på möten, vad i helvete? Tobbe. Vi gick igenom det där 4 gånger i bilen på vägen hit. Ja, vadå? Välkomna till ett nytt ismetesäventyr här nere i Småland. Och som vanligt när jag ska ismeta denna vintern så är det snöstorm. Men det som är lite annorlunda idag är att jag har med mig Mille som Team Heimat. Vi ska ut här på en stor småländsk sjö och köra en Team Galant-avsnitt. Tobbe. Vi gick igenom det där 4 gånger i bilen på vägen hit. Ja, vadå? Det var inte så vi ska köra. Bara att vi kör på dina hemmavatten så... Så är det Team Galant såklart. Nej, om vi skulle köra på Åland så är det en Team Galant här också. Nej, det är det Team fan Galant är inte bättre det, än Team Tobbe. Heimat. Nej. Jo. Vi tar och bryter där. Nu har vi kommit fram till platsen så vi ska börja fiska på. Och detta stället det är en djupkant från typ 10 till 30 meter. Och jag vet inte riktigt vad den här djupkanten är på. Och när man ismeter så är det väldigt viktigt att vara noggrann. Så jag kommer att ta fram en diper. Och sen så ska vi hacka lite hål och sen ska vi se om vi kan hitta exakt var kanten är. Så tar jag hackar första hålet här. Och det är typ 10 centimeter is. Så det är ingen fara överhuvudtaget idag. Kommer inte trilla i. Hoppas jag på. Sen har vi dipen. Bara slänga ner den i hålet. Och sen så när den nuddar vattnet så sätts den på av sig själv. Som ni ser här på första hålet som jag gjorde så är det 14 meter djupt. Men för att få någon referenspunkt på att se vad faktiskt branten är så kommer jag nu gå 100 meter längre ut och sen så gör jag ett nytt hål. Ska se hur djupt det är där. Förbannade snöstorm. Nu har jag gått ungefär 100 meter längre ut. Ska jag göra ett hål här. Ska vi se om hur djupt det är. Här ser vi att det är 20,8 meter. Vilket gör detta till en väldigt bra kant. Jag tror jag fick ett perfekt första testet. Ja, man skulle kunna tro att vi har kommit till Mount Everest och just har bestigit det. Men man kan också säga att vi har ismätare i Småland. Det är lite samma sak. Sjön som vi kör i idag, den är ganska stor. Och här i den här sjön så finns det väldigt mycket noss och siklöja. Och nossen och siklöjan, de ser man väldigt ofta precis under iskanten. Så alla våra spön idag, de är antingen typ 1-3 meter under iskanten. Och vi kommer inte få så mycket fällor idag, men de fällor som vi väl får, de är oftast en väldigt stor fisk på. Eller bra snitt. Så även om det är trött så gäller det verkligen att bara nöta. Har vi första fället för idag. Har inte satt ut alla spöna. Kommer på spöet som vi satt ut först. Så springer vi och tar en stor, Mille. Kom igen Tobbe! Den har tagit mycket lina. Men just nu så står den still. Men jag kör ändå. Ja, det går is. Ja, den är fan bättre. Mille, den är bättre. Ta bra Tobbe. Alltså seriöst. Den är bra. Jag skojar inte. Den är hyfsad. Härligt. Den kommer närmare. Nu ska vi få syn på den då. Ja. Det kan vara en metergris. Nej, vilken start i sådana fall. Men jag tycker det är så svårt att uppskatta innan man ens har sett dem. Jo det är, men jag såg den. Åh jävlar. Det är en bra firre det. Den är bra. Ja, riktigt bra start här på morgonen. Klockan är strax efter 8. Och den är fan stor. Nej, är det guis? Nej, gris. Det är ingen 10 men det är en gris. Den har rätt så grov rygg alltså. Det gäller bara att landa den. Ta upp den nu Tobbe. Ja. Så vi får se hur den ser ut. Men vad fan vad den ska vara stark. Ja. Snyggt! Oh, alltså den är fan, det där är fan en 8 alltså. Snyggt Tobbe! Den är fan grov. Vilken start! Vad grymt. Ja, fantastiskt.
När jag ismetar så är jag alltid tången i fickan om jag skulle få en stor. Så nu ska jag bara ta och kroka av den här. Och sen är det viktigt att man doppar den lite då och då vid vattnet så att den inte förfryser sig. Så nu ska vi göra så här att då blöter jag denna Ikea-kassan med vatten. Jag tror vågkassan vi ska väga vågkassan efteråt, men den brukar väga typ 3 hektar eller någonting. Då ska vi se. Ja, Den väger typ 7 kilo exakt. Ja, det är en 7. Det känns som en klassisk 7. Typ exakt meter Ja, alltså. ja, jämte en metersfisk. Ja. Grymt Tobbe! Nice! Alltså, jag tycker en meterfisk som är typ 7 kilo, det är ändå okej i sån här insjö alltså. Vilken start! Nu kan det bara gå sämre. Ja! Nu har vi färdigt nummer 2 för idag. Och den tog ganska mycket lina innan, men nu har den stannat. Ska vi se här om jag kan få den. Nu kör vi då. Ja. Den är där, men den är inte lika stor som den första. Men det är väl en hyfsad, en okej fisk ändå. De är tjocka och fina nu. Lugn med det. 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 Vad fan. Så. Vet du vad tjock den är? Ja. Tänkte vi får en sån här på 115 idag. 115 skulle inte vara större. Jag tänker 120-125 eller någonting. Slår vi till på 140 då. Okej. 142,5. Med fina färger på de här. Ja, de är grymt Och vackra. tjocka. Ska vi släppa i den och sen så betar vi om. Så vi kan få en. Det är fina fiskar, men det är 10 kilo sen som vi är ute efter här. Ja, men det här räknas ändå som starten. Vi har just fått i den andra. Exakt. Och han sätter ut mörten på det spöet igen, så högg det igen. Kan du ta och komma på mitt spö tycker jag. Ja, bra Tobbe, nu kör vi. Ja, på Åland där jag brukar fiska mest, så där kör vi, när vi tycker att vi kör pelagiskt så har vi mörten på 2 meter och det är kanske max 5 meter djupt. Men här är det så här, blyet i hålet och vi har 27 meter djupt. Det är magisk känsla. Tänk när du väl hugger så här för mig. Oj, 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 oj. Och du tar lina. Oj, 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 Du bara ut lina. Sätt. Ta bort den här. Så sätter den på direkten. Kom igen nu Mille. Ta första gäddan för dig i Småland då. Pumpa. Är det något att ha? Ja, det här. Jag är så trött. Jag var gissa ur alla hål och alltid ska det nappa. Nej. Men du är en fisk. Ja, det är fisk i alla Du fall. blankar inte. Oh. Det låter som du har sprungit ett maraton. Ja. Man hann ju tro att den var så här schysst fisk, men det är för att man tror att alla gäddor här i den här sjön väger 12 kilo typ. Ja, någon sorts där. Oj, chilla. Är det första gäddan för dig i Småland? Smålands PB. Nej. Soft. Han är tjock och välmatad, men inte kanske så lång som man gärna hade önskat. Nej, men ta den här 140 plus sen. Ja. Vilka fina färger. Och magen är så vit. Ja, superbra. Så tar vi släpper tillbaka den här så tar vi lite större. Ses vi om några år. En sån där gädda som har potential att bli typ hur stor som helst. Alltså verkligen typ hur stora, typ hur stora som helst på riktigt också. Ja. Mössa gjorde susen i alla fall för mina öron. Nu fryser det inte. Nu. Det börjar snöa igen. Ja, nu börjar det snöa. Det är kallt och det är jäkligt. Men vi tar dem. Det kommer någon lite nu och då. Ja, ett följ i timmen. Ja, typ. Men när de är sådär vackra så gör det ingenting. Nej. Tar vi en till. Det är större. Är det gris? Ja, det är gris. Det är småländsk gris. Ja, det är... Jag satt och lyssnade på Hej Monica. Tobbe lovar själv. Det har klätt något på en timme. Boom baby. Det är bara att köra. Ta mitt emot. Bara nita gris. Det är ganska mjukt spö så det... Men den såg ju stor ut. Ja. Den är nog fan lite Den bättre. här är nog lite bättre än Tobbe. Släpp lite på sliren då. Där ja. Det är hyfsad. Där är allt likt någonting Tobbe. Det är bra.
Men den är nog 90 tror jag, precis över 90. Ja, det är så här. Den är nog inte långt ifrån 5 kilo. Nej. Skoj! Det tar sig sakta men säkert här i Smålands djupa skogar, men ska vi ta och släppa tillbaka den här så att vi inte har den över vattnen, över isen mer än vad vi behöver. För jag tror att det är ungefär lika kul för henne att vara uppe som det är för oss att vara där nere. Exakt. Så snabbt upp, snabbt ner. Under dagen så är det i stort sett bara 3 hål som har levererat fisk. Och de andra spören har typ varit helt dött på. Så för att testa något nytt, försöka få någon extra fisk så här när vi åker hem, så kommer jag ta mötten. Så sänker jag ner lite djupare. Ska vi se om det kan leverera någonting. Så detta hålet här ute har vi inte fått ett enda fäll på. Så kommer jag ta dit den. Och sen så lägger jag ner i hålet. På det sättet så kan vi se exakt vilken chip vi kommer sätta på. Så nu ser ni där uppe att där är mötten. Så kommer jag bara sakta och sänka ner den till typ 10 meter någonting. Jag tror fan det ser ut som en gädda stiger på den. Titta, det är en gädda som stiger på mötten. Det är en gädda som stiger på mötten, vad i helvete? Det var det sjukaste jag sett. Gäddan den var där men det försvann den. Den steg upp och sen så... Alltså att den steg upp när vi släppte ner mötten. Det var sjukt alltså. Ja, det där var faktiskt sjukt, Tobbe. Det var kul. Jag trodde aldrig jag skulle få se den. Vi kör pelagiskt prickskytte med mött från isen. Ja. Nej, men jag tror det är ganska bra djup här då. På typ 8 meter. Jag tror att det är ganska bra att låta den vara där och ligga lite ovanför. Så kör vi på det. Och så går vi tillbaka och hoppas det fäller. Och nu satte vi mötten här på typ 7-8 meter. Så bara för att vi ska komma ihåg det. Om vi skulle få ett fäll här så kommer jag skriva en 7 i snön. Nu är det fäll. Det är en okej fisk. Igen. Hela sjön är full av okej fiskar känns det som. Den är lite bättre tror jag. Jag tror den är lite bättre. Ja. Den är näst störst idag. Tror du det? Ja, jag vet. Den är näst störst idag. Jag tror den är 6 typ. Den kan inte vara så stor som jag trodde. Alltså titta magen. Ja, det är helt sjukt. Jäkla tjock. Så tjocka och fina. Det är bara att köra i den igen. Tar vi den nästa år när den är lite större? Den har 5 år också. 5 år. Den väger 17. Och graciöst och fint. Snyggt, Tobbe! Nice. Bra. Så nu är vi nöjda och glada för idag. Tobbe fick en jättefin fisk här på morgonkvisten som även visade sig bli dagens största. Och jag har fått mina första småländska gäddor. Men nu är det slut för idag. Glöm inte att gilla filmen om det är så att ni tyckte om den. Och ni andra kanske också kan göra det bara för att vara lite omtänksamma. Och så ska ni komma ihåg att prenumerera. Så, klart slut. Hej då!